Hejsan, Tobbe här. Vi tar en titt på S&P 500. Vi ser här att kursen efter den branta reversalstapeln neråt här som vi fick från ett nytt all time high i samband med Fed-protokollet och Ben Bernankes uttalanden att så föll priset brant och den nedgången fortsatte inledningsvis, men väldigt mycket inledningsvis. Sen kom köparna tillbaka här nere över 16,35 ungefär. Som ni vet, jag har ju sagt att vi har den här nivån här borta som vi bevakar som den första potentiella rekylnivån där vi ska bevaka och se om vi kan hitta en positiv reversalformation eller en positiv omslagsformation, förlåt mig. Och det kan man ju säga att vi fick igår. En väldigt positiv kursstapel med en lång svans på nedsidan som många skulle kalla för en hammer. Och det är en hammer om den hade kommit efter en längre tids nedgång. Men inte desto mindre så kan vi konstatera att köparna har kommit tillbaks och fick till en stängning högt upp i kursstapeln och det är mycket positivt. Däremot så ser jag inte det som lika positivt att vi nu redan befinner oss kring taket i den här stigande kanalen. Det gör att det inte är riktigt så attraktivt faktiskt att ta position för uppgång för tillfället, utan jag tycker snarare att vi kommer kanske eller snarare avvakta. Jag tror fortfarande att det här indexet är svårt att hitta något bra läge att gå kort i. Det är absolut inte aktuellt ännu. Men samtidigt så är det svårt att ta position för uppgång. Vi har en del brus här och de här nivåerna. Här är indexet ordentligt överköpt. Jag skulle hellre vilja se att vi fick en sidledes rörelse så att medelvärdena kom i kapp, minskade spänningen lite grann. Och därifrån att vi sen får ett utbrott upp över de här nivåerna. Sen möter ju samtidigt 1700-nivån här uppe som ju är en nivå som vi ska ha respekt för. Det är svårt att säga. Jag är odelat positiv, men entrén för tillfället har jag problem med kan jag säga. Jag kan inte riktigt se vad vi ska gå in. Att gå in här, det ser jag inte som någon större. Jag ser inte det som speciellt attraktivt, utan jag skulle vilja ha ner kursen så att vi kan komma in. Det hade kanske gått att gått in här då igår och kommit in några punkter bättre. Och det var ju helt klart så att vi ser att köparna kommer tillbaka för den här nivån, så det är positivt. Så får vi vad ska vi säga, inte utbrott, men passerar vi 16,55, gårdagens högsta, så tror jag säkert att det triggar en uppgång uppåt då. Men sen om man ska ta position för uppgång på den eller inte, det är en helt annan fråga. Som sagt, jag är fortfarande positiv, men entrén är inte det lättaste i det här instrumentet för tillfället.